Den där sargstudsen 10 sekunder kvar. Tror väl inte att Kanada hinner neta här mera. Santala bryter bra där. Avvaktande offside som döms med 2 sekunder kvar. Och så är det Lehtonen. Oj! Steven Stamkos! Vilken dunder horribel kackapelle-grej han gör! Han drar på sig en 2 i den här situationen. Och så är det ju nog en så död finländare att det är Ruutu. Det är Ruutu, förstås. Och Stamkos, vilken... Ja, det är orutinen som skiner igenom. Ja. Han måste ha hört att det var färdigspelat. Han måste ha hört att domarna har blåst i sin pipa. Och så går Ruutu han inte särdeles hårt i ryggen på Ruutu. Och här kom, den hann inte se ens den här grejen som tacklingen är ju helt rätt. Ja. Och, vänta, visa situationen färdig. Det var inte för det där han fick 2an nämligen. Ruutu han lite började stiga upp redan. Var sådär. Och då trycktes han ner. Ja. Och det här kan ju Jarkko. Ja. Det här kan Jake. Ja. Inte det särdeles skönt att få den där nej. en tvärställd klubba i nacken. Och Leo Komarov sitter där på bänken och lär sig och insuper all tänkbar rutin han får med sig härifrån. Han är groggy. Men nu är också det finländska utvisningsbåset öppet. Jaha. Ska Ruutu ut då? Ja. Så verkar det. För den där tacklingen då? Eller det enda som jag kan tänka exakt. Unsportsmanlike conduct, det är väl det enda jag kan. Ruutu får en 2. Ruutu får en 2. Så är det. Och Ruutu vägrar gå i båset. Nej, för han blöder väl lite. Han blöder lite. Sys. Det här är intressant. Ruutu ska sys, Ruutu ska i båset. Det är 2 sekunders speltid kvar. Och Ville Vahalahti får då ta Ruutus plats. Men det är Jarkko Ruutu som får 2an för en klockren tackling. Så att Bulanov och Winnerborg i den här situationen skapar mycket intressanta. Titta där, det är muntra musikanter också. I det finländska båset. Ingen begriper någonting. Tredje perioden börjar. Finland leder 3-2. Men 2 herrar sitter i båset. Och Komarov är där nu och snackar med kanadensarna. Nummelin är där och snackar med kanadensarna. Och ja, var så säker att Ruutu återvänder till period 3. Och att det händer och sker i rinken i den perioden. Härliga 40 minuter av Finland. Skotten på mål 39-22 i finländsk favör. Målen 3-2. Och Tapio. Silvoplay där nere.